av Sherry. Kan vara på mitten med. Jag flashar ner. Två lång. Men scout i mitt. Nice. Ändå blir på. Ändå blir mitt bort, han kikar upp med scout. Var lång eller? Det är en till, jag har en HP. Är det en B? Mm. Ja, då drar B då. Oh, han var close lång. Han är nere, mitt. Han har ett hopp nere mitt. Is it better now? Kan han vara nere? Tror du en är nere då? Kan han vara, men jag tror inte han är. En är lång. It's fine, okay, good. I don't know what the fuck. I just restored it and it worked. That's stupid. Ja, men det är inte det. En ut i mitt också, tror jag. Eller seta. I headshotted him with the AK and he didn't die. Ja, grilla sig då. Or it was, I don't know. Maybe the smoke. One has 11 HP. Ja, de mörk. En sitter, Erik. De mörk. Nej, men horun... Sista ett hoppet. Vart ja, Peanutman Y1542, thank you for the sub, bro. Asknivt. Woo! Oh my god. Vad fan har du skaffat för jävla... Ja, det tänkte. Det är Fribbes. Vadå? Jag trodde du hade skaffat någon jävla hårdrock-grej. Du är ingen hårdrockare, Fribbe är hårdrockare. Jag blev lite chockad när Robban hade skaffat den. Mm. Nice. Oj, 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 vart ska han? Den ska jag väl. Va? CS. Fan, ja, inte över som mitt CV. Alltså, SK fan, Game. LP, fan. Love you, I will donate 700 one day. Oh, that sounds good, bro. You don't need to do that. But thank you, man. Ja, oh, men vad tur han har. My sister got now. I need to read this. Oof, vad trist. Trist. Nej, kolla. Jag bjuder på 2 PT50. Åh, en digel ligger här, den tar jag. Akta på mig. Allt på mig. Se, ut och se, vi han backar in. Se vi, backar. Ligger digel topp mitt, det var backar mitt också. Två ut och se vi. Fan, de har, nu har de hybris. Det är taggish. Den är tunnen. Ja, det är jävla stängda rösandsprån alltså. Jävla fitt också. Kan vi flasha ut många då? Tråkiga spans med hår. Ja, jag med. Fortsätt flasha hela tiden. Jag smakar hem. Jag tänkte jag ska lägga första. Jep. En över. Lägg nu. Over long. Grupp där, den till dem. Har en till? Nej, jag har lagt den. Jag lägger den över, okay. Jag vet, jag är grupp. Kör, ja, sitter. Pick up. Han är low-setter. En är HZ. Ja, en är ute mitt också. Bil. Jag vet. Han är skurk i bil, jag har ett HP alltså. Chilla. CT, alltså ett HP på 2-3. Ha ett HP. Han är gag ändå. Skurkar också. Ja, det också. 40 gjorde jag på skurk. Fuck. 57. Ja, han har det är bara trist. Mådde jag upp också på sånt. Wow, did your head come back from the dead? It's I actually went to bot this one. Du bara spelade lite dåligt i början, sen vinner du. Jag tycker det är asnöjt att spela dåligt i början. Ja. Då tror man att man är dålig och sen är man inte dålig så äger man då. Precis. Mitt. In i mitt! Åh, va? Han är håsad ut i mitt. Det var inte hås. Han är kvar ut i mitt. Jag ser, det verkar inte vara någon lång. Han är kvar ut i mitt, pika mig av P. Nej, jag fick! Ja, varför ligger jag? In i mitt fot. En grov. Varför är vissa människor så jävla bra på FBL?
Gör screaming. Jag har en AWP, så du är min. Jag är en screaming, jag har inte sett hans B, bra. Jag har ingen aning om han är. Kan du hoppa in? Ja, men miss... Men jag må... Silent. Varför ska man lägga en smoke på en AWP? Så, då kör vi. Han har AWP och B, ska vi smoke in och köra igenom? Fan, AWP överallt. Vi kör bara en B-rush, det är det. Den fick jag lång. Kör! Lägger du peak flash och smakar jag skit. Jag kan smaka flash. Nej, men bättre om du flashar. Jag har bara så jag studsar fan en smak under oss alltså, ifall någon måste klara mitt! Fan. Bra. Sight. Jag är vit. Jag vet inte om jag kan. Nej, sight har jätteont. En port. En nejda sight. Sight lever, sight lever. En nejda sight. Fuck. Jag har sight. Håll nära, håll inne, håll nästan. Fuck, mörk. Jag kommer flasha ut den. Alltså. Jag kommer flasha ut den typ, på planta. Är det vårt mål? Deras. Akta mörka, kan någon veta mörka? Ja. Jag vet. Tror jag är inne, håll. Inne. En mörka, mörk. En toppe. Eller 40. Mörka död. Snyggt. Flush. Vad vill du ha? Fick du inte? Lät det ta. Visst. Det ligger en nakon. Typ. Jag kan lägga en boost eller? Nej. Kan någon lägga en flash över... Smutsiga vapen va? Kan någon lägga en flash över mitten där vi ser vi när vi går ner drö? Ja. Kan vara på utom mitten. Lägg en direkt. Lägg en. Några en lång. Jag flashar mitt bord. En framme CV. Framme en CV också. Från mitten också. Varför gör han så? Vart är mitten va? Nej, mitt bort, vänster. Nära mitt. Han är helt vit på min TV. Va? Nej. Han är flyvärd eller något. Jag vet inte fan. Ja, han var ute och långt bak. Wow. Jag kör två mitten och två CV. De är... Vart fan? Hon kan se ut. Paul. Va fan jävlar. Skurk, skurk mig. Skurk är det någonstans. Paul, hora. Nu är det jobbigt. Yeah. Alltså det var så jävla tur här lite. Alltså det var så jävla timing också. Precis när du skjuter på CV och ser han mitt port. Ja, han kan inte fortsätta. Man, vi är berusvan alltså. Det är lux. Ja. Gör det då. Full bile. Oh shit. Jag kommer lägga en smoke i backen igen. Gör det. Här kommer smoke och flashing. Det är Southans väg. Han är utanför, på en platå. En dog bort. Nice. Håll även, håll. Jag kommer, ska jag smoka bort? Nej, jag smoka bort. Inne sajt! En inne! Jag flashar ut den. Jag kan flasha ut om de vill gå ut sen. Jag har 11 HP. Håll en mörker. En är dörr. Håll utanför. Jag nejdar, eller du är dörr. En på lådan. Nej. Jag håller porten. Jag håller porten. Bygga hål. Akta mörk. Båda var utanför. Han är dörr. Port. Jag har folk på. Jag är full. Kan han droppa? Jag behöver dropp. Ja. Någon som vill ha av er. Gärna om du inte har den. Kan inte slå mig. Nu har jag. Här. Jag måste... Vill ha dropp? Någon? Ja. Jag lägger. Jag måste sänka. Vänta. Jag droppar mig. Jag måste sänka en lite. Tre, fyra. Lite low Freiburg, bro. De är high from me. Två scouts. Vill du ha flash över lång? Nej, han är små konstigt. Jag lägger en H i den smoken då. Nu uppe CV. Sup, Corlan. Drav ett scout. En är close long. Flash ändå. Han fick H rätt på sig. Han vill gå ut mitt. En eller två råttar upp. Jag flashar mitt. Smoka bort den. Jag flashar ut mitt. Han har vänster. Åh, min lång! LOL, vad fan? Helt fan. Två långhus. En kom ut. En till var i långhus. Set. Ja. Ja. Slope var lång. En set. Fan. Död set. En som var lång är 16.
Moddy är på A. Håll vänster, kan du hålla vänster? Kan du hålla vänster åt mig? Japp. Han är där någonstans. Jag kan flasha vänster. Det där, flasha vänster. Jag ser att jag smokar. En ryggar till mig. Jag går in i smoken och sätter mig. Ja, nu ser vi. Jag flashar i smoken. Nej, det är ett hopp på han. Ja, han gick in mitt port. Han är det. Han såg det på raden, tror jag. Han har ett hopp. Nej! Tiden, jag vet inte vad du tänker göra. Varför är det? Han har väl ett hopp. Ska ni gå på han, va? 16! Tack. Sug inte. Käft nu! Ja, jag vet inte. Det är den jävla fingre. Alltså, du kan ju bara gå ut och döda han i ryggen. Ja. Ni ser, ni sa ju, nej, men han såg det på radarn. Ja, kanske, ju, sa vi. Det var en halvtimme efter du hade gått igenom. Ja, jag trodde att han hade sett mig då. Jag litar ju på er. Ja, men vad ska jag... Åh, vad lack man blir. Vodki. Ja, men... Det är trist. Du sålde mig lite också, by the way, när du går in i smoken. Nej, jag skulle ta en... Jag rushade på i ditt flash, det var ditt fel. Flash, ja. Okej. Okay. Jag vill ju bara gå om han och gå av. Det vill säga, du vill sälja. Minst en över. Jag tror faktiskt att han skulle få tidigare nu den. Jag flashar upp. Jag rushar så långt bakom. Han är i långhus. Kan de flasha mitt? Ja, det är någon vägg. Har ingen, Ska jag flasha in dig? Flasha in dig. Lägg in. Flasha in dig, jag håller pick. Jag går upp 7. Håll pick i dem, vänta med dem. En C-grenade! Jävla vinklar! Han är skit. Blöder. Två C-v tror jag. En till, 40 HP. Kör. Alltså, men en till! Asså! Alltså, det här är helt sjukt. Alltså. Han släppte långa för att gå CV, så kör de tre stack de CV. De sitter fan danska, så de ska vinna för FPL. Ja, det är det sjukaste. Om de får den här stacken varje match så... De kommer inte. De kommer inte vinna. Bara en del. De kan vinna på D2 kanske. Alltså, men... Vi kör nu. Ta den. De stackar ju bara 2-3 pers CV hela tiden. Japp. Borde vara lätt gutt lång. Hela tiden. Sätt skit. Jag får upp, alltså jag kan pusha ut CV. Tror jag när jag lagar mörker. Han lagar mörker. En till mitt röde. En lärare kort. En går på CV. Alltså, en går på CV, jag vet inte vad han är. Jag vet, så jag är uppe 7. En första, 7. Asså, han sitter och hoes mig upp! Där, asså! Och här. Jag smakar på big box. Var är då efterflashet lång? Jag kommer skicka mitten. Skicka upp 7. Jag har ingen flash. Jag har ingen flash heller. Är det någon av er som har flash eller? En pika mig inte. Chilla lite lång. Jag vill bara smälla. Gå ut lång nu. En till CT. CT. AVP kommer till CT. AVP kommer till CT. Jag flashar i CT-aktaren. Jag vet. En sight också. En sight. Jag flashar sight. Sight. Jag smockar CT. Åh ja. Viking raid, what up? Is it Anders? Anders Lill? Kan du bara flasha? What up guys? Jag tycker långt. Fucking Anders. Ajajaj. Folk är big boxen. The Swedish meatballs. Kan det vara nere? Två till lång. Två till lång. Höger pushar, perfect close. Han är nere. Det är nere. Kan du softa? Det är nere. Ja. Kan springa upp mitt. Akta upp mitt. Jag håller. En illa på front.
tvättar glömma. Jag kommer upp mitt. Jag kommer upp mitt. En är agrolon, vad fan för fan. Jag kommer inte. Jag målar tavla drar. Han dör från långa. Ja, det var han, det var han. Akta, han är alltså B eller CV. Så ja, vi kan ju. Typ. Jag kan inte torska två i raka nu, för fan. Jag var ju på väg upp på bänken här. Alltså. Tar vi pistolrundan, då blir det 16-10. Jag kan du gå B? Jag kan... Jag går långt. Jag går CV. Do you know old men are close in connection? I don't know what the fuck that was. Såg ingen pick. Nej, jag kör fan bilen alltså. Är det all in? Har ni koll på CV? Nej, jag kör fan en till spawn. Spice. Jag släpper det B. En är ju fett strös. Jag tror de kommer köra flashet mitt. Kan de komma CV? Nej. Bra. Jag pickar långa typ. De kör ju slå taktik jag va. Ja, det här. Herrejävlar. Tur att vi taggade av tålamod. Den är ändå. En lång. Inte länge till, visa det då. Tror jag. Visa det bara brorsan. Det kommer väl en flash, jag är helt vit, blir one shot folk. Stopp nu alltså. Stopp nu alltså. För helvete. Ja, det här är ju helt sjukt. Alltså, det är som att möta Navi alltså. Det är värre. Det här är fan värre alltså. Akta B alltså. Gå B. Det var norsken, de skickar norsken på fejk. Gå B. Ja, det är B. De skickar norsken. Se till om de kan komma och se över, då byter jag på oss. B. Jag är inte bra. Två till. De skadar. Kan du se väl något? Kan man inte. En mitt på. Mitt jävla grimsare. Han går ut. De orkar då va? Ja, men då gör jag det bara för att jag är arga liksom. Vi blir inte arga. What the fuck are these guys doing man? It's fucking FPL. Not a fucking major final. Jag fattar inte det. Jag står längst fast jag står. Man blir alltid på sig. Sen när de skjuter någon så dödar man aldrig någon. Det är tvärtom. Nej. Är det 29 in 2? Går man där själv då och one-shotar någon 4 pers? Mm. Eller? Nej men inte samma skit igen alltså. MB. Ska jag smaka åt det? Nej, jag är mitt. Ja. Han... Flash ut lång. Okay, du själv lång. En ut lång. Flash ut. Jag försöker ha koll... Jag försöker ha koll mitt och... Jag pikar mitt och... En pil lång. Femtepana, ute, ute, ute. En hoppas CT. Ute lång. Va? Va? Två! Ja, en är lång. Nice. En vanlig lång. Långa. Jag vet inte om man han kan ha backat. Jag håller på i-crossen. Slå upp den. Utmanar. Båda. Två. Titta lång. Jag gör ingenting på honom. Fram till HP. Jag är minus 19 också, så 40. 30 nånting. Alltså när jag släpper det. Fan vad lack man blir. Det är okej. Ja, det var bra håll kan på. Kan vi köra två CV som pikar mot nedre med Digels? Det känns skurrig i mitten alltså. Skulle jag ha Bosse CV eller så? Fan nöjd den här. Ja, Bosse CV. Let's move out. Snälla, jag ser att... Ingen drop, ingen drop. Flash drop. Flash drop. En CV. Ja, ja en upp. Alltså, han har sån jävla tur. Han pikar. En lång. En ut i mitten. En big boss. Träffar ut i mitten backa, tror jag. Mitt en på honom. En var lång, jag vet inte vad han gör. Kommer CV nu. Är den nedre? Flash drop. En big box. Två CV, två CV. Var det en lång? Ja, det var en lång innan. Det är han som är mitt.
Eller nu är mitt ett HP vid Big Box. Ner till vänster, Fred. Ner till vänster. Första? Ja. Fuck. En CV. Han kör på med bomb. Just ett. Jag har varit med så. Aj, aj, aj. Vad fan gjorde Asiljan? Du tar den där. Du med mest pengar. Fy fan, ta den där. Ja, jag såg inte. Han gav den till mig, jag tänkte. Jag du stod ju var så jävla du ville ha den, jag såg inte. Han är inte på gen. Jag vet. Till långes. Jag svakar. Kid of right 8, thank you for the sub. What up, bro? Det är fan. Är det någon ska gärna, vi kan byta. Men vad fan. Ja. Herre. Den. De har inte mycket här va? Ja. Nej, de får sådant. En hoppade på dag. Akta mot början, sköt klock. En såg ut som jag har också. En hoppade till spawn. Det ligger flashen höger. Flashen höger. Varför pickar du någon? Oj. Helt tyst om jag tror att det går ner mitt. En mitt. Ingen. Yes! Många mitt. Kunde inte snacka och tog in spraya. Hörru, du. Han bara hör såhär. Glocka skjuter liksom. Ingen koll. Och de är världens sämsta flash också. Jag såg den. Så långt. Jag kan flasha fram med dem. Ska jag smaka åt upp och B? Ja, men kör. Lägg en ny. Okej, sådär. Kom och smaka in. Jag flashar. Jag smakar långt. Jag kan glida ut mitt. Seg, men den kommer. Han bara träffar B. Han är lite långt. Okej. Det som också är skit. Kan du få B facka då? Han går om vänster höger med gloten. Han är ensam. Verkar lugnt. Nej, jag har den. Nedre. Seven. Han borde bara köra. En till seven. En till två. Och en lång. Det är så jävla dåligt. Lång. Han går inte över den. En mitt. Bomben också ut. Vad ska jag hända? Skriv något, skriv det, smile, hallå. Nej, jag laggar, laggar du när du streamar? Ja, jag pratar om datan. Det är en massa såhär småhack hela tiden. Ja, men starta om datan kommer jag få skitbra. Ja, du tror jag kommer starta om datan nu när jag har typ miljontals djur och kör typ 5. Den här datorn, alltså ibland så får jag använda all RAM innan jag ska inte ha någonting. Det kommer man få höra så länge alltså. Det är dags nu grabbar. Torri, läkta B. Ut lång. Ja. Backa. Fuck, kan boosta. Ja. Färsa in mitt. Två lång, det skjuter vad de kör inte på. Kan inte någon boosta upp mig då så kan jag försöka pika lång med auto. Jajamän. Gå fram CV ni då. Ja, jag kommer inte riktigt fram CV. Ja, jag ser CV och en uppe mitt. Jag har långa. En flash med B. CV. Fitta, han kör upp, han kör upp. Femte hoppet. Två CV. Va? De kör på. Femte hoppet. Fuck. En av femte hoppet. Jag såg bara en. Sight nu. Oj.
oj. Ja, fan, den andra är säkert B också, det är det som är. Ja, klart. Jag visste att det var han alltså. Du gjorde inte 50 på skurk eller? Nej, en annan. Vill någon boosta CV kan vi göra torn mot nedre. Tror ni de rushar? Nej. Nej, dum fråga. De flashar ut dem, skit. Fast bilarna. En på chalong nu. Ska vi hjälpa? Nej. Ska jag flasha lång? En till grov. Två lång. En är vänster platå. Smoking B. Han backar. En, de kör på. Två kör på lång. Jag flashar dem. En var mörken. Två var de. Över. Han var över. En över. En hårsamt. Hårsamt. Jag ska upp en. Site. På lådan. Ah, asch. Jag har träffat han i alla fall. Ja, ah, fan. 4-2. Bara spår åt helvete. Jag borde hjälpt honom på långa, vad fan. Vi tog en nedre. Ja, men. Det är väl lite viktigare på en lång. Nej. Det var 4-2. Drama köpte. Nej, fast det var inte då. Jag kan flasha det jag smakar på. De tar lång. Jävla gnäll. Nu behöver jag hjälp igen. Ingen är 5 lång. 2 lång. Jag kan flasha lång sen. 3 lång. Alla lång. Alla ont. Jag har 60-60-60-58. Jag måste upp. Jag kan, jag tror jag. Ni tacka mig. Ni det bara tacka mig kille. Jag kan droppa. Bra eller? Ja, det är det. Nu fick jag. We're wasting time. Let's go. Ingen pick. Akta B, som aldrig kört någon B-rush. Mm, oh, ja. Jag går ner i mitten direkt och smokar på Xbox. Jag är vit, jag är vit. Jag smokar. Jag kommer inte fram. En ute mitt. Flash in B. Han är 1-2 på. Kan gå upp B. En B. Kom i B. Nice. En B, tror jag, en till bättre. Han är skadad 5, 99 på honom och 1-2 på bilen. Vänster fort plus. Jävla gaud. Jag köper av. Ni kan ta block ni två. Jag kör en scout kör. Jag kan lägga. Kasta inte bort den utgivaren. Jag vet inte. Jag har ingenting att göra. Jag såg ingen pika. Jag tar på mitt. Ja. Pistol igen. Jag tror jag kommer att lugga ut mitt. Ja, hjälp dem här. Ut lång. Jag flashar en lång. Ja, släpper vi. Till. En... Bör det vara en C? Ja, en sitter tunnan. De sitter bara och håller alltså. Jag kommer till. Här kommer nu, en. Hörne. Han är helt uppe. Kan du boosta med CV där nu? Oh, kan hon droppa till mig? Ja. Kan Roma gå B? Nej. Eller Isak, vem som helst. Mm, okay. Ingen pika. Ingen kanske en susig. Han är det. Han är det. Han var susig. Jag backar.
Jag gör mig bak i... Okej. Okay. Kan du gå åt så? Kan du sätta grop på någonting? Du som är lång. Då behöver flashkan lägga. Jag är utanför lång, jag vet. Ska lägga? Nej. Nej, ingen utan. En är mitt kort. Ska vi smaka en CV? Jag backar då. Ska vi smaka B snart? Okej. Okay. Nej. Jag ska söka. Flashback. Den flashbackar. Smoke! Ja, precis jag där. Jag kommer flasha gandalf på den här tjut, Olof. Jag stoppar honom ner. Akta dem på ner span eller? En av dem gick upp eller ner. Ser ingen span. Ett hund av benen. Eller på platån. Jag skiter i mitt. Smoking bort med. Nice. Om de kommer långt flasha där. Hållet mitt. Ja, ingen lång. Lådan. Krille! Vad fan? Hallå? Ska du picka mitt, Olof? Hallå? Då är det dags. Ja. Här. Tack. Springer. Akta en CV snabbt. Han död. Smaka mer. Flash in i fel. Nice. Gå in på sidan, by the way. Redan där. Nu. Jävla rutin. Sjukt att jag var redan uttabbad i ABS. Jag gick in när jag stod 9-2 till dem. Vadå, man kör genom Steam? Fan, det är 6 i kö, det är inte bra. Fuck! En drar på sidan. En drar upp. En är nedre, han har HE rakt under sig. Han är höger sida. Han ser över. Han står nedre på piken mitt. Med bomb då. Död. En höger, jag slår ingen ner. Bomb ligger ute mitt. Det var två AWP som inte hittade det. Är det träff? Nice. Fucking hit him. Mitt ramp. Bomb ligger utanför lådan, eller utanför mitt. Han tog bomb. Mm. Somebody stop me! Nej, yo, Wiggle, what's up bro? Nice to see you again, man. Jag flashar. Oh shit, can you show us your video settings? Oh, Wiggle was after action. Flashar en till. Somebody stop me! Jag står här borta och bara... Yo, Wiggle, how you doing, man? Impulsio, can you show us your video settings? Yeah. Jag springer runt. Jag är urtabbad. Nej, vi torskar. Nej. Ta mitt. Mitt. Sorry guys. Utmana. Nej, det är det. I need to be ready. Ja! Nu är jag snabb. Ja, du. Jag är i kö. Alltså, jag är i kö med grejen att jag tror att man är för seg alltså.